Ja, Eagle Eye Cherry har vi sett vinna förut på Solvalla. Ja. Vad säger du? Nej, man är lite skakig efteråt. Det ska ju gå ända in i mål och hon var jätteduktig. Hon var skitduktig. Vilken utvecklingskurva det var på den här tjejen. Ja. Ja, men hon har väl förvånat oss allihopa, men hon är så cool hemma. Hon laddar inte upp sig någonting, utan men hon, i loppen så är hon ju grym. Och det märks att Stefan litar ju fullt ut på henne alldeles stund han kör som han gör. Ja. Han litar väl på att Björn har tränat. Ja, precis. Nej, men det är jättekul. Det är kul att Stefan körde idag med och vi gick ända hem. Vi gjorde det verkligen. Välkommen till British Crown. Tack så mycket.